Häromdagen hade jag en märklig dröm. Genom staden ringlade en ständig ström av människor som var på väg och gick med raska steg. De vandrade framåt fast den gatan den var trång. Men långt där borta hördes det en mäktig sång. Så jag sprang fram och frågade: vad är det som är på gång? Jo, om du lyfter upp din blick bort mot kullen mitt i byn, ser du ett gammalt torn som aldrig sträckt sig mot skyn. Där har varit torrt och torrt i många år, men nu har någonting hänt. Ja, det är från Frälsets sjunde kår. Jag såg en punkt frisyr och tanter med knutar i sitt hår, och alla klämde i för fosterland och tungans språk. Och taket lyfte sig när både kappan och ungen med. Jag hade aldrig hört det slike folk. Det var det vackraste som rört mitt hjärtans dörr. Hela stället drunga så jag fick klöster på.